Min vikt har påverkat mitt självförtroende väldigt negativt. Jag har inte haft en enda relation. Jag har jättemycket kompisar, både kvinnliga och manliga. Men man vill ju ha det där lilla extra, liksom. Den där, det pirret i magen. From this moment on, I know. Man har inte riktigt självförtroende. Man hade det kanske en gång i tiden. Exactly where my life will go. Man känner sig att man inte duger helt enkelt. Seems that all I really was doing. Det är nu eller aldrig. Was waiting for a life. Jag känner mig mer redo nu än någonsin att förändra mitt liv. Det här, det är Ekolsunds slott. Hemmaplan för Biggest Loser. Idag börjar vi en ny resa när 14 deltagare återigen flyttar in på slottet. Det här är faktiskt min dröm. Det här är någonting som kommer att förändra mitt liv. 14 personer som har betalat ett högt pris för sin övervikt. Jag hade en hjärtinfarkt. Jag blev mobbad i skolan. Jag ville bilda familj sedan jag var tonåring. Liksom, och antagligen det jag ångrar mest. Man har ju inte haft ett förhållande med någon tjej någonsin. Jag tänker väldigt mycket på vad andra tycker om mig. Det kväver mig. Man är typ jävla missfoster mer eller mindre. Allt som jag lider av idag är av min övervikt. Nu är de redo att göra allt för att förändra sina liv. Det är nu eller aldrig. Och jag vill ändra på mig nu. Kom igen nu, för fan vad är det? För fan vad tog det? Mitt vuxenliv har precis börjat och då vill inte jag känna att min övervikt hindrar mig. Det är tid att börja tro på sig själva. Du är så jävla grym, Jenny! Att inse att man kan ta i så mycket är ju fantastiskt. Shit! Och på dem runt omkring sig. Tänk på ditt nya liv. Han bar säcken åt mig bakifrån jorden. Det kommer att bli en tuff tid på slottet. Vad har hänt? Vad har du gjort? Det är höger foten. Det känns bara för jävligt att inte kunna ge allt när man väl är här. När deltagarna ställs inför olika utmaningar. Fan, hur fan kan man hamna i den sitsen du är nu? Det här är för dig och ditt liv. Kanske skulle åka hem och göra den där operationen i alla fall. Men också sitt livs största möjlighet. Att nå drömvikten. Oh my god! Och ett hälsosammare och lyckligare liv. Vad skönt det var. En efter en kommer deltagarna att lämna slottet och fortsätta kampen hemma. Och slutligen står en segrare kvar. En kvarts miljon kronor rikare. Men framförallt med hoppet om en ny framtid. Min plats är inte att sitta i ett hörn någonstans, utan ut och erövra världen. Hej, jag är Simon, kör vi! Om 5 år så ser jag mig själv faktiskt med fru. Då har jag haft mitt stora feta syrianska bröllop. Vem ska stoppa den? Ingen. Min yngsta dotter sa till mig, mamma, hur mycket ska du kämpa nu då? Jag får väl kämpa tills jag har blodsmak i munnen. Då tittar hon på mig och säger, och då mamma, då är det bara att kämpa lite till. Det här är Biggest Loser. Biggest Loser, tro, hopp och kärlek. Måndag och tisdag klockan 9 i 7:an.